Hej allihopa och extra välkommen säger vi idag till Kristina. Tack. Idag ska vi prata kost och vad du ska tänka på när du äter och framförallt på vad du äter. Jag tänkte först att du Kristina skulle kunna börja med att presentera dig. Vem är du och vad arbetar du med? Jag heter då Kristina Andersson och är utbildad dietist och är anställd av Lunds kommun sedan förra hösten. Och ett av mina stora fokusområden är att utbilda personal inom gruppbostäder och servicelägenheter inom boende LSS. Så det här är lite sidouppdrag som jag har här idag när vi ska fokusera främst på de äldre. Ja, precis. Och alla äter vi ju, men det kanske inte alla som reflekterar över varför vi behöver äta och hur viktigt det är för kroppen att få i sig rätt typ av näring. Vad säger du? Varför behöver vi äta? Via maten får vi oss både energi och näring. Men dessutom så stärks även skelett och våra muskler av det vi får i oss. Och det är viktigt att äta bra genom hela livet och röra på sig. För redan i 30-årsåldern så börjar muskelmassan minska om vi inte aktivt motionerar den helt enkelt. Och genom att få i sig tillräckligt med näring så kan man även påverka risken för att falla. Mm. Äter man allsidigt och varierat så får man bättre ork, bättre immunförsvar, bättre minne. Och bättre humör oftast faktiskt. Så att tillsammans med fysisk aktivitet och motion så kan man på så sätt stärka både muskler och skelett. Vilket gör att balansen förbättras och skulle man falla så är risken mindre för att man går och bryter benet. Mm. Och påverkar vår ålder, vårt energibehov, vilken mat behöver vi äta när vi blir lite äldre? Om vi tittar här på vågskålen så får vi i oss det som är liksom våra kroppens inkomster så att säga är ju mat och dryck. Och våra utgifter är ju basalmetabolismen, det som krävs för att kroppen ska gå runt. Den fysiska aktiviteten och vardagsmotionen. Och när vi blir äldre så minskar, blir liksom kroppens funktioner nedsatta men även också ofta begränsade på grund av minskad muskelmassa. Så att därför har man sagt att för personer under 70 så får man gärna ha ett BMI som ligger mellan 20 och 25. Mm. Men för de som är över 70 får man gärna ligga på någonstans mellan 23 och 29. För att i och med att funktionerna blir nedsatta och i kombination med att behovet av näring och energi påverkas av åldern så har äldre personer mindre marginaler och ökad risk för sjukdom. Och ett sätt att se om man får i sig tillräckligt med energi under dagen och på sikt är ju om man håller sig viktstabil. Mm. Okay. Och de här goda matvanorna, hur gör man då enklast för att få in dem i sin vardag? Det är alltid bra att äta allsidigt och varierat. Man får gärna ta hjälp av tallriksmodellen. Det är viktigt att få i sig alla viktiga byggstenar under dagen. Och de viktiga byggstenarna är ju fett, protein, kolhydrater, vitaminer och mineraler. Och dricka vatten och röra på sig. Mm. Och den här tallriksmodellen som du pratar om, vad går den ut på? Hur ska man förhålla sig till den vid en stigande ålder? På bilden här ser ni tre olika varianter av tallriksmodellen. Den första är för den som rör sig enligt rekommendationerna och har normal aptit. Då ska den minsta delen, en femtedel, bestå av proteinerna. Den i mitten är för den som har minskat energibehov och kanske inte rör sig så mycket. Då ska halva tallriken bestå av grönsaker och rotfrukter. Och den sista är för de som har lite sämre aptit och som inte orkar äta så stora portioner. Då kan man behöva berika den så att den blir näringstät men mindre mängd mat på tallriken. Okay. Och jag kan tänka mig att det är många som ställer sig frågan, spelar det någon roll vad jag äter och hur mycket jag äter? Ja, det gör det. Och det är viktigt att täcka både sitt energi- och proteinbehov.
Och en förutsättning för att liksom hålla sig frisk och återhämta sig från eventuella sjukdomar eller skador, så gäller det att täcka sitt energibehov. Och äldre generellt har ett något högre proteinbehov. Och som jag sa innan, den som är liten i maten och inte orkar äta så mycket behöver också öka sitt fettintag. Mm. Och vilka är då de här måltiderna som man behöver få in under ett dygn? Frukost, lunch och middag och ett par mellanmål mår de allra flesta bra av. Sen lite beroende på vilket behov man har och vilken aptit man har, så kan man, en del behöver bara ett mellanmål, en del kan behöva fem mellanmål. Mm. Och som jag sa, är man då liten i maten så är det viktigt att tänka på att inte nattfasten blir för lång. Och nattfasten är då tiden från sista kvällsmålet till första morgonmålet. Att den perioden ska inte överstiga 11 timmar. Så då kan man till exempel få bryta en lång nattfasta, erbjuda en kvällsmörgås eller en tidig förfrukost, så att säga. Mm. Okay. Och vilka är de absolut viktigaste näringsämnena för våra seniorer att få i sig? Det är ju täcka sitt energibehov, så energi, protein, kalcium, D-vitamin, järn och vätska. Ja. Och du nämnde protein. I vilka livsmedel får man i sig det ifrån? Det finns ju mycket i nötkött, fläskkött, kyckling, ägg, mjölkprodukter, ärtor och bönor till exempel. Mm. Och påverkas en persons proteinbehov beroende på om man är frisk eller sjuk? Ja, det gör det absolut. Om man är under 65 och frisk, så säger man att man har ett proteinbehov på 0,8 gram per kilo kroppsvikt. Och är man då över 70 och dessutom sjuk, så har man ett ökat proteinbehov, och det kan nästan komma upp i det dubbla. Det vill säga man kan behöva 1,5 gram protein per kroppsvikt och dag. Mm. Och vad ska man då äta under en dag för att få i sig det här tillräckligt mycket protein? Man kan till exempel äta fil på morgonen till flingor eller müsli eller vad man är sugen på. Som mellanmål kan man använda keso och lite bär kanske. Som lunch kan man till exempel äta kyckling och ris och bönor till det. Och sen som ett mellanmål till så kan man till exempel göra egen smoothie. Några av er har kanske hört talas om sängfösaren. Mm. Det är i alla fall, man blandar vaniljyoghurt, mjölk, socker, olja och så då vad man har hemma i form av frukt eller bär och mixar det. Mm. För ibland så kan det vara lättare att dricka i sig kalorierna om man är liten i maten. Och sen som ett kvällsmål, rågbröd med lite ägg. Okej, det lät gott. Och D-vitamin, som du också sa, var ett viktigt näringsämne, får vi i oss från solen. Men vilka andra källor till D-vitamin finns det? Det finns i feta fiskar som lax och makrill. Och det finns i margariner och berikade mjölkprodukter. Mm. Och det tredje näringsämnet som du nämnde tidigare var kalcium. Som är viktigt för att bibehålla ett starkt skelett. Hur får man i sig det? Goda källor till kalcium är ju fil, yoghurt, mjölk, spenat, ost till exempel. Mm. Och jag vet att en del personer känner sig lätt, eller att man blir lätt yr. Vilket ju kan bero på järnbrist. Och som du sa tidigare så är ett järn ett viktigt ämne. Men vilken typ av kost innehåller mycket järn? Det finns i kött och fisk och ägg till exempel, och även i spenat. Det man kan tänka på är att C-vitamin som finns mycket i frukt och grönt stimulerar järnupptaget, och däremot kaffe och te hämmar upptaget av järn i kroppen. Okay. Mm. Och till allt det vi äter så är det ju såklart väldigt viktigt att dricka och få i sig vätska. Hur ska man tänka kring det? Får man i sig för lite vätska så leder det på sikt till intorkning, vilket kan påverka aptiten, att man inte orkar äta.
Och i det långa loppet så får man näringsbrist, för man får inte i sig den näringen man behöver. Och med åldern så får man också minskad förmåga att känna törst. Så det är viktigt att dricka både till maten och mellan måltiderna. Så ungefär 1,5 liter vätska per dag. Mm. Så får man ju vätska via maten också. Men för att liksom påminna sig själv om att få i sig tillräckligt med vätska så kan man ju ha förbereda en kanna i kylen till exempel. Mm. Det var ett bra tips. Ibland händer det ju att våra seniorer får sämre aptit och att man ofrivilligt går ner i vikt. Vad ska man vara uppmärksam på och vad kan det bero på? Att aptiten går ner kan ju bero på sjukdom, funktionsnedsättning, att man blir enka eller enkling, ensamhet alltså. Och även smak- och luktförändringar som kommer med ökad ålder. Och det man ska vara uppmärksam på är ju den ofrivilliga viktnedgången. För det är viktigt att ta reda på varför man går ner i vikt, och man går ner i vikt mycket och snabbt. Så det är viktigt att ta reda på orsaken så att man hinner bromsa viktnedgången innan det har gått för långt. För minskad vikt kan på sikt leda till försvagade muskler och sämre balans. Och ibland så är det kanske så att man inte orkar äta mer mat för att få i sig mer energi. Men man kan ju öka energi och proteinmängden i den mat man redan äter. Kan du ge några förslag på hur man ökar just energi och proteinmängden? Mm. Man kan ju äta smörgåsar med något proteinrikt. Det kan vara köttbullar, leverpastej, jordnötssmör, kalkon, ägg. Och sen får man gärna till exempel berika yoghurt och fil med kvarg som är väldigt proteinrikt och bra. Man kan berika med ägg och ha det i potatismos, i gratänger, i gröten. Och gärna även äta efterrätter och då gärna något proteinrikt som äggkaka kanske eller pannkaka. Och gärna ha crème fraîche eller yoghurt, en liten klick till det. Okay. Och slutligen då, vilka råd skulle du vilja skicka med till våra seniorer där hemma? Ja, det är ju att måltiden ska vara någonting positivt och någonting att se fram emot. Maten ska vara god och näringsrik. Tänka på upplägget, vi äter med blicken också. Gärna dyka lite extra fint på helgen. Och har man möjlighet och vill, gärna ha sällskap vid måltiden, för det kan ha positiv betydelse. Och även om man har möjlighet att gå ut på en promenad innan måltiden, så frisk luft och rörelse påverkar också aptiten positivt. Eller om man inte kan gå ut så kanske man kan sätta sig en stund på balkongen och få lite frisk luft den vägen. Det som också är viktigt att tänka på när man är liten i maten, det är att äta lite men ofta. Och kanske ringla lite olja på maten där det passar, välja kaloririka drycker. Och se till att nattfastan inte blir för lång. Men framförallt, passa på att njuta av maten. Tack så mycket. Tack.